Välkommen till tillbaka till Mix. Vi ska vara idag så ska jag vara själv och jag och Toffe. Vi ska lite som testa lite stunt och se om vi lyckas få bilen till få komma på tvåhjulen idag. Så jag ska få hämta lite reimar nu. Och vi ska dra ut bilen. Och vad är för någon bilen nu, Toffe? Ford Ka, ja. Jag ska se om jag får igång först och främst. Det här är ju en sak. Och så ska jag se om jag rättar nyckeln. Jag har rättat nyckeln. Yes, nu kör vi den här. Så ska vi få hämta den. Och ni kommer känna igen den, för han har varit faktiskt med i Nissan Micra-låten som ni kommer ihåg. Som är för ett tag sedan som ni kollar. Det är riktigt kul när jag tyckte om den låten faktiskt. Så vi ska se nu om han kommer igång. För det är länge sedan sist vi hade igång den. Så om ni följer med jag ska se vad som kommer hända. Det är ju normalt en bil ska vi, att vi ska som vad heter det. Och på två hjul, man ska köra på fyra hjul. Vi lovar det här kvalitet. Nåja, spännande stigen om den här Ford Ka:n ska, vad heter det, fåna till bli till någonting. För det är som sagt, han har inte varit igång på en stund, så vi hoppas på det bästa då. Han låter som en, ja, som en gammal Ford Ka ska låta, vet ni här. Så det var förr i tiden, vet ni, det var inte någonting annat än bara skrammel och bommel och bang. Det var nog fina saker på det här grejen som jag ser. Jag tänkte nog att, jag tänkte idag bara att, gud vad det kommer vara roligt. Jag vet inte, jag testade inte ens att starta den heller. Jag glömde bort det. Jag fokuserar på det till köra. Ja. Då ska vi dra en lite till. Ska vi dra en till då lite? Ja. Vi startar med, ska jag som lägga som en nyckel? Eller nyckeln är en sida. Kolla inte som nyckeln var i heller. Nu är nyckeln säkert i. Bara vrida om han till nyckeln och så det här. Ja, vi testar på det. Jag glömde bort det. Jag ska ta här. Men vi får ta in i bilen då. Så kör vi igång. Ska vi se om jag får igång den. För jag glömde som sagt att jag lägger igång den. Nyckeln. Fast Toffe sa åt mig. För typ en minut sa han. Så har vi kollat. Ah, nu funkar som fina fisken det här. Oj, oj, oj. Jag vet inte. Funkar bra som helst. Nej, på döden. Nej. Nej. Nära. Ja, det gick ut så bra. Det kör runt riktigt. Så vi tänkte vi ska se om vi får det till. Till det här får det med elkablarna istället. Ska vi kolla om vi testar? Nej, det var dumma saker va? Då man har de vanliga hållare som ska hålla upp det här locket, så måste man väl ta istället innan. Fyndigt istället. Och så tar vi det här. Gud vad jag tycker att det är. Det är inte kul läskigt bland om man ska som vad heter. Han låter i alla fall. Jag glömde lite nästan. Funka! Alltså, han vill nog. Jag tror jag måste gas lite, kanske. Nej! Han dödde. Nej, alltså jag tror bensinen här är problemet. Nu har vi kommit så långt så vi dansar tjur, men vi har ett lilla matpaus. Och jag vet inte om det här. Ja, jag måste klicka på. Så det är kanske kan bättre nu. Då kanske jag sprutar ut lite. Oops! Oh, så får vi då. Och vi ska kolla nu om vi får den i rampen perfekt. Vi måste se vad vi ska ha för att komma tjur till få en fina ramp. Som hålls i alla fall
då vi testar, så han får en vad händer man i rampen. Vi ska börja köra på oss nu till att rampen på grund av att det blir vara mörkt. Så vi kollar här. Och så ska vi ställa ordning tror jag Toppe. Så ser vi vad vi hinner med här. Ja, nu ser jag mina körskills här med det här Jon Henrik. Han var sitt truckkort egentligen, men Andreas kör på ett annat style. Han tar utan truckkortan och kör en egen körlektion. Helt godkänt för att vara första gången kör på länge. Det är bara kört, alltså det som man gav med mig, ja. Vad heter det ens? Jag vet inte vad det heter, helt alla de här trucknamnen och hit och dit. Men nu, off the testy. Alltså jag kan säga det här är next level med mixen. Folk gör det här dagligen, men inte är ju någon som har död av att få en cool med bensin i alla fall. Ja, no, det var ju lite testa i, men så. Säkert är först. Jag missade! Jag ser inte namnen här. Fy fan vad läskigt är det! Woo! Skrappa i nu! Jag kan säga det här bara. Jag vet inte vad jag ska tänka, men ja. Ja hörni, ni ser ju här. Man måste pröva några gånger. Men jag tror jag måste ha lite bättre fart. Men det är det att jag kommer över skräcken. För jag lägger, alltså jag känns, då du sitter i bilen så kände jag bara att, alltså usch. Jag kommer som en där dölarna, men man gör ju det. Alltså det kommer vara bara en där att jag vinkar om kul med han. Eller så dunkar man ner som jag gjorde missa två gånger. Men nu kände jag att det är för mörkt, så är det svårt att se. Så jag kommer komma in del 2, då Åsnån är med. Han kommer få test på det här. Som jag undrar om man vågar komma testa. Vi ska se om man vågar, och jag tror jag nog. Han är nog ganska modig, så han har testat på mycket saker. Men vi testar på allt möjligt, ghost chill och det saker. Men det här är next level. Så, syns i nästa video, och tack för idag. Tjoo!